hitet i RM-finalen. Vi får se Patrik Palovaara i röd huva, Mikael Olsson blå, Tony Rickardsson vit och Henrik Gustafsson i gul. Och Henrik, och Henrik går om där. Och är det ledningen? Vad är Patrik Palovaara? Trean Mikael Olsson och på sista plats har vi Tony Rickardsson. Ja, Henrik han är en överlägsen ledning. Håller han sig bara på benen nu så går inte det att köra in. Han åker mycket bra, Henrik. Och det går han ut på sitt sista varv nu. Och Patrik är fortfarande tvåa. Och Mikael Olsson trea. Och Tony Rickardsson på fjärde plats. Och här går Henrik mot sin trepoängare. Gul. Röd. Blå. Och vit. Ja, det där var en väldigt överlägsen ledning. Jajamensan, det är Henrik Gustafsson som tar kommando direkt. Han fick en väldigt fin start. Men det kommer han ut lite långt i början, men det grejer sig. Så har vi ju vit förare på andra platsen och det är Christer Jonsson. Oj vad fint han åker, Henrik. Han har ju fruktansvärt bra flyt och det går ju jättebra. Nu går han ut på sitt sista varv. Underbart att se en sån här liten kille. Det går ju bra det här. Det går Henrik i mål. Röd, vit, gul. Ja, det är Patrik Olsson, Henrik Gustafsson, Claes Ivarsson och Mikael Pettersson. Jajamän, det är Henrik som får en bra start och sticker iväg. Men det kommer vit. Ja, så. Klart. Det är Ronny Färm från Ölarna. Och nu är Henrik bara på en tredje plats. Ja, det är Ronny Färm. Det är Henrik Gustafsson. Det är Mikael Pettersson. Och så har vi då Patrik Olsson på sista platsen. På sista varvet. Och se nu om Henrik kan få någon kontakt med Ronny Färm här. Ja, titta här, titta här. Jajamän. Ja, det är fantastiskt. Blå, vit, gul. Så vi har väl så mycket som vi har Jörgen Johansson som har åkt fullt. Vi har Henrik som hittills har åkt fullt. Och vi har Niklas Karlsson som har åkt fullt. Och det här ska väl faktiskt vara Henriks. Det här hittet tycker jag det ser ut. Nallen Alin är med också, men det verkar inte ha stämt riktigt för honom idag. Ja, det är Henrik. Ja, vi startar om också. Jag vet inte vad det var gången, men vi ska prova igen. Det är alltså Roger Gustafsson, det är Peter Nalin, det är Henrik Gustafsson och Rickard Danielsson. Ja, nu kom Henrik bättre väg den här gången. Han tar hand om ledningen också. Det gör han före
nummer 9 som har sig Roger Gustafsson som ligger på en andra plats. Men det är väl Naline som vill vara med också och slåss om 2 poängarna. Han ligger just nu på andra plats, Peter Nalle Naline alltså. Men här kommer Henrik och han är en säker ledning. Det är väldigt fint Henrik och fort går det också. Och nu går han ut på sitt sista varv. Och här kommer Henrik mot en säker 3 poängare. Vit, blå och gul. Vi får se en kille som heter Jörgen Johansson som har titeln för närvarande men som har chans alltså att ta hem den här RM-titeln även i år. Och det är lika med Jörgen som är Niklas. Jörgen Johansson, han har alltså, kommer i blå huvud, han har också 12 poäng. Fullt alltså. Sen kommer det en kille som heter Thomas Karlsson från Vargarna. Och Thomas Karlsson, han har så mycket som, han har 10 poäng på sina 4 hit. Och sen kommer då nummer 4 och gulhuva, Henrik Gustafsson, som även han har full pott på sina 4 framträdande. Det är ren final alltså. Det är ovisst att säga hur det ska gå, jag törs inte säga någonting. Men... tror jag. Och där kommer Henrik. Henrik Gustafsson är i ledningen. Och efter sig har Henrik. Ja, det är faktiskt Thomas Karlsson från Vargarna. Och Thomas, han åker bra. Jag undrar om Henrik kan hålla undan, men i det här skedet spelar ingen roll för att Thomas Karlsson, han kan inte vinna det här, men däremot så ställa till lite problem ändå för Henrik, men nej, Henrik kom ut på sista varvet nu. Ja, det går ju bra det här. Det är Henrik Gustafsson som åker mot 1983 års riksmästerskap i knattes speedway. Där kom han, det var gul, det var vit och det var blå. Och vi får väl ta och gratulera Henrik så mycket. Det var roligt att det lyckas för han idag. Han hade ju lite otur i de här landskamperna som han körde tidigare år. Och idag allting lyckas och det ser ni en glad kille.